Tänk om man skulle de där lägga om henne av då. Säpre. Jag vet inte det på ett. Det vet jag ju var så då hade jag ju när hon där lite så här fröjs och spelade bakom. Vi har mycket folk med. Han är så långt att slippa. Kommer den. Linnut on. Kaveri kolme. Kaar! Okay. Det har jag på squads, jag eller? Ja, jag är väl på höjd. Jag tror att jag kommer att ställa dig. Peino. Turpest. Han kommer in och det är två stycken. Det är tre vitt och vi spelar på squads, Alec, förlåt. Det är det. Ja. Det ska vi göra. Det är bara värt det.
Vi har ju paus, vi spelar av det och pratar lite squat. Jackson ska till höger om och så fanns de så. Det var någon som var krockad med en dag så jag tog in i kompons. Det var fint. Ja, springa dig ner för droppy. Alex, cirka. 8 kvar. Mm. Det är 6. Ja, Alex, jag har det bra. Var försiktig, du kan höra det. Jag är riktigt in. Var kort nu. Du måste få push den då. Nej, Järvin. Akra missa. Vi två kvar. Nej, en kvar. Bra sida. Snyggt. Vad säger de? Är det som VSS? Fan, vi fick bära in den enda gången. 6 kills. 3 kills. Där fick han det som oraktalist. Ja, så där vinner för revivade.